Radio Eskilstuna 92,7 stans levande radiostation. Vi har en gäst här i studion idag. Ja, har vi. Han representerar en organisation som gör väldigt nyttigt i samhället, om man säger så. Han hjälper för att han hjälper med kommunikation bland annat. Men jag vill att alla ska ta del och veta vem han är, så han får presentera sig själv. Ja, jag heter Ola Viktorsson. Jag är förbundschef i Samhällsförbundet RAR i Sörmland. Mm. Vårt uppdrag det är att bistå Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen, socialtjänsten eller kommunen och vården i samverkan. Mm. Vad står förkortningen RAR för? Ja, det låter RAR. Förlåt? Det är RAR, inte RAR. RAR, ja, ja. Precis. RAR står för rehabilitera och aktivera med gemensamma resurser. Okej. Kan du konkretisera lite på vilket sätt arbetar ni med den här stora organisationen eller myndigheter, om man ska säga? Ja, vi började 2005, då bildades det här samordningsförbundet. Och då börjar vi med att finansiera väldigt mycket lokala, som man nu kan i efterhand säga att det var rehabiliteringsprojekt, alltså insatser som riktades direkt till individer. Och vi har successivt styrt om så att vi jobbar mer strukturellt, att vi vänder oss mer gentemot organisationerna och försöker att identifiera och utveckla processer och flöden mellan organisationerna. Alltså personer som behöver ha bistånd från mer än en organisation. Mm-hmm. Inte bara socialtjänsten, utan man behöver ha hjälp från socialtjänsten och arbetsförmedlingen. Mm-hmm. Eller Försäkringskassan och vården. Eller Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen och vården. Så ni samordnar kommunikation mellan de här organisationerna? Ja, så inte bara kommunikation. Kommunikation är ju ett viktigt verktyg när man utvecklar de här nya, alltså processerna. Men det handlar också om att identifiera vad finns det för grupper som trillar mellan stolarna. Det är ett begrepp man ofta använder. Och vad är det för målgrupp ni vänder er till? De som vi vänder oss särskilt till nu, det är personer som är sjukskrivna. Mm. Det är ungdomar. Det är personer med invandrarbakgrund. Mm. Och man, gentemot de grupperna, sen vänder vi oss gentemot organisationerna också på mer generellt. Att det finns något som heter lokala samverkansgrupper i Sörmland som är... Där Sörmland ska jag säga är rätt så unikt att det finns lokala samverkansgrupper i alla kommuner bestående av lokala chefer, verksamhetsansvariga i de här fyra organisationerna jag pratar om. Okej. Så det är tjänsteman och politiker ni samverkar med? Det är både och. Alltså jag är ju tjänsteman, så jag jobbar ju operativt främst gentemot tjänstemännen. Men det finns en politisk styrelse, alltså som det finns i stort sett alla offentliga organisationer. Har ni någon samhörighet med några politiska partier här med tanke på samverkan? Ni samverkar med alla, antar jag, eller? Ja, så vi är en offentlig rättsorganisation, precis som en kommun. Så vi styrs ju utav en politisk majoritet. Så att vi följer uppdraget som vi har ifrån styrelsen. Okej, okay. Då ska jag fråga lite korta från kommunal verksamhet. Mm. Samverkar ni med projekt ISAK? I högsta grad ska jag säga. ISAK är ett ESF-finansierat projekt och vi är projektägare. Okay. Och det är väldigt spännande för oss, för att det är första gången vi är projektägare till ett ESF-finansierat projekt, och det är väldigt stort. Brutto så omsätts 47 miljoner under 2,5 år. Det kommer att vara ungefär 250 personer, individer, under den här perioden som får möjlighet att få del av insatserna i ISAK. Och ni inte vet, lyssnare, vad ISAK är. ISAK är ett projekt för folk med utländsk bakgrund som vill integrera sig i samhället och på ett konkret sätt hjälper kommunen då för att komma in i samhället. Det kan säga kulturell utbyte, det kan säga kunskap med språk eller massa annat roligt. Jag själv har varit där en gång på studiebesök. Ja, jag blev imponerad, jag tycker det var bra jobbat.
Så det är ni som ligger bakom alltså, en liten del av det? Alltså, vi är projektägare, det vill säga att vi har tillsammans med de berörda organisationerna som just i projekt ISAK är alla länets kommuner och arbetsförmedlingen ansökt om pengar hos CSF och vi har fått 20 miljoner. Resterande 27, det är medlemmarna som vi säger, det är kommunerna och arbetsförmedlingen i det här fallet som bidrar med de medlen i form av personal, lokaler och med mera. Och aktiviteter. Men ni som verkar med massa organisationer, har du hört talas om sociala företag? Vet ja, absolut. Vad tycker du om den frågan? Jätteviktig fråga och alltså en stor potential upplever jag att det finns att användas av att utveckla sociala företag för personer som det bär inte omedelbart kommersiellt. Mm. Men de har goda möjligheter att utvecklas på en personlig nivå, personligt plan inom ett socialt företag. Mm. Jag tror att det är ett utomordentligt bra sätt att hjälpa folk att växa. Mm. Det är ett trendprojekt om man ser så, eller projekt är sånt för att folk har behov att utvecklas och då är det bra att samverka och jobba som någon sorts kollektiv, att har man en affärsidé ska man sprida, fast vissa behöver mer tid än andra. Och så företag, liksom, det finns mycket kunskap inom en hel cirkel om man säger så. Companion jobbar ganska mycket med den frågan. Mm. Vad har ni för förhållande med Companion? Samverkar ni med dem eller hur? Ja, väldigt mycket. Okay. Alltså, Companion är den organisation i Sörmland som har den största kompetensen. Vi har sen, jag ska inte säga från 2005, men sen väldigt många år haft ett tryck på oss. Man har önskat att vi ska jobba med att utveckla socialt företagande. Mm. Och vi har tyckt att det var svårt. Okay. Det är en svår fråga. Och sen så för 3 år sedan tror jag, så fick vi kontakt med Companion. Och vi finansierar en del av deras verksamhet. Istället för att bygga upp den kompetensen själva så tycker vi att det är bättre att använda sig av det som finns. Jag har en surprise till dig. I vår verksamhet dels av 2 olika grejer också. Det är media och det är sociala företag. Okay. Så du kommer att ha en studiebesök med mig så småningom. Inte idag kanske, men någon annan då. Spännande. Så du får se hur långt har vi kommit med social verksamhet här. Ja, kul. Vi har startat, det finns kompetens här. Vi har sociala företag med olika verksamhet, det är kaféverksamhet, det är dagisverksamhet, det är webbgallerier. Men de finns inte här, därför du ser inte. De finns på Libersgatan, men jag återkommer med en fråga. Ja, kul. Jag tycker det är roligt att du berättar att ni saknade kompetens. Välkommen till vår värld. Tack. Vad uppkäftig jag. Okej, tiden går för, så jag måste ju ställa lite mera frågor. Kan inte du dela med dig, hur ser RARs verksamhetsplan för 2013 eller 2014? Man har en år före, va? Dela med dig. Det vi fokuserar nu 2013, det är det jag nämnde förut, det är personer som är sjukskrivna. Och då kan man ska vara mer precis i det, så är det personer som är sjukskrivna eller riskerar att bli sjukskrivna mer än 28 dagar. Och man har inte en väldigt tydlig somatisk, man har råkat ut för en bilolycka eller någonting. Utan det man bedömer att här behövs det samordnade insatser. Vi har finansierat det under flera år och det är en verksamhet eller en samverkan som drivs under namnet TRIS, tidig rehabilitering i samverkan. Och också någonting vill jag ta tillfället att säga som är unikt för Sörmland. Det här är någonting som finns runt om i landet i enskilda kommuner eller kanske länsdelar, men som det finns i Sörmland att utvecklat i hela länet. Det är 37 eller 38, det här ökar hela tiden, olika vårdenheter, det är vårdcentraler, öppna psykiatriska mottagningar. Där man utvecklar samverkan och det består utav att det är personer ifrån myndigheterna som fysiskt träffas. Och man har en ordning för det här, att man ska träffas med givet mellanrum, man har det är bestämt vilka personer som kommer att träffas. Man har en struktur för det här. Och där ska man säga, man pratar vårat kärnområde, det här att supporta myndigheterna i samverkan med varandra. Så är det TRIS verkligen det. Så att det är någonting som finns med. Unga stöder vi. Nu har vi
Vi kommer att ha möten här med medlemmarna. Vi har finansierat i snart 3 år en insats som vi kallar för Ciceron. Där vi ser... Vad går den ut på? Vad är det för något? Ja, ambitionen från början det var att stärka den här strukturen som jag pratar om. Och också utgöra någon typ av vägledning för unga personer som man, de vet inte var de ska ta vägen någonstans. Att vägleda in, inte att man säger lite slarvigt uttryckt, att terapera de här ungdomarna, att bistå på det sättet, utan mer vägledning. Det var de två benen som fanns i beslutet. Sen så har vi, alltså det här är länsgemensamt och vi har haft problem under de här åren och hitta former för detta. Mm. Så att där har vi ett jättestort utvecklingsområde och samtidigt kan vi konstatera ett jättestort behov när det gäller gruppen unga. Mm. Och det är ju inte någonting som är unikt för Sörmland utan alltså unga lever allt för mycket i ett utanförskap och unga far illa. Vilken roll har landstingen i er samarbete med tanke på alla sjukskrivningar och folk som mår dåligt? Och hur samarbetar ni? Landstinget har en jätteviktig roll. Först och främst, det är den största aktören. Det är ju 9 kommuner, så tillsammans är de stora. Men som enskild organisation så är ju landstinget stor. Sen så är det ju också... Om man tittar där befolkningen kommer, utan de här 4 organisationer som jag pratar om, vilken organisation är det som träffar enskilda individer i störst utsträckning, så är det ju landstinget, det är ju vården. Mm. Alltså de vårdcentralerna, jag hörde en siffra för några år sedan, jag vet inte hur väl den stämmer, men väl över 90% under en period på 3 år utav befolkningen kommer till primärvården. Det är också vårdpersonal, läkare, sjuksköterskor och andra som träffar enskilda personer på en rätt så privat och nära nivå och har goda möjligheter att se vad behöver den här personen och ser också att det räcker inte med vård. Nej. Man har andra behov också. Man har behov av det här sociala nätverk och absolut, den här koder eller kontakter som kanske vi har nu liksom träffas, umgås. Ja, man har ju behov av hjälp ifrån det kanske är kommunen som behöver gå in, man kanske behöver ekonomiskt bistånd, det kanske är att man behöver hjälp med arbete, det är arbetsförmedlingen. Och identifiera det initiera på det sättet, utifrån det initiera, jag ska säga, samverkansbehov. Mm. Vi har pratat om ditt verksamhet eller ditt jobb, men jag vill veta vem du är. Oh. Du kan så mycket. Vad har du för bakgrund? Jag är socionom. Förstås. Jag brukar kunna massor. Jag gick ut socialhögskolan i början på 80-talet och jobbade några år som socialsekreterare. Mm. Och sen så började jag med administrativt arbete i kommunen. Alltså vi kommunal först i Stockholm, sen jobbade jag i Haninge söder om Stockholm i många år. Mm. Och sen så har jag jobbat med samverkan där jag arbetar med nu sedan 98. Okay. Men hur många är de ställda i RAR? På kansliet så är vi nu, vi har varit 3 anställda under flera år, men i och med att vi har de här ISAC, ESF-finansierade, så är vi faktiskt 6 personer nu. Okay, så det växer. Det växer, ja. Men det är projektpengar, ska jag säga. Men hur mycket omsätter RAR per år? Vi har en budget och det är pengar vi får av de här medlemmarna, pratar om de här 4 parterna, alltså landstinget, Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen och de 9 kommunerna, så har vi 15 miljoner kronor i budget. Okay. Så att det är det som vi, när jag pratar om att vi finansierar strukturella insatser, så är det pengar som kommer från medlemmarna. Mm. Och tanken i den här finansiella samordningen är att man lägger pengar i samma påse. Mm. Så det plockar vi behov. Precis, och då ska man inte behöva fundera vem ska betala. Mm. För man har ju lagt pengarna i den här påsen. Och då... Vad förväntar du dig av samverkan? För att man har förväntningar, alltså just nu håller ni på att göra en informationsmaterial så vi kommer att återkomma med det. Mm. Men vad förväntar du dig långsiktigt om 5 år? Hur vill du att den här verksamheten ska se ut? Alltså då har vi utvecklat, jag ska säga inte, vi har inte utvecklat, utan vi har med stöd av RAR så har medlemmarna utvecklat samverkan kring unga. Så att det finns en etablerad struktur som är accepterad av alla medlemmar. Man tycker att den är bra, man tycker att det ger ett mervärde.
TRI som jag pratar om här kring sjukskrivna som är väldigt etablerat nu. Det fortsätter att stärkas och blir allt mer etablerat ordinarie verksamhet. Sen om man tänker sig vad jag tycker vi som förbund, när vi går in och finansierar med våra målsättning, så tycker jag att det är två områden. Dels, och det är det första, att göra bättre för den enskilda individen. Mm. Det här begreppet, man ramlar mellan stolarna, att det är färre personer som ramlar mellan stolarna. Mm. Att välfärdsnätet blir mer finmaskigt och riktat också på en individuell nivå. Och sen så tror jag samtidigt att när man gör det, när organisationerna samarbetar bättre, då utnyttjar vi skattepengarna på ett bättre sätt. Mm. Det blir effektivare. Det är så mycket som man börjar. Så det är ungdomar i fokus. Det är bra val tycker jag. För att det är vår framtid. Jag börjar bli gammal själv. Så jag känner att ungdomar här i studion, du vet, de är väldigt unga. Det är vår framtid. Det är bra att satsa på vår framtid, om man säger så. Alla är lika delaktiga, om man säger så. Men Sverige behöver integrera ungdomar på alla sätt. På arbetsplatser, på alla möjliga sätt. Så de behövs. De finns överallt. Jag känner många ungdomar som mår illa. De har inte ett jobb. De har aldrig haft ett jobb. Och de vet inte vad de ska ta vägen. Plugga är inte bra möjlighet kanske. De har pluggat ofta. Jag vill veta vad du ska göra på sommaren. Oj, det är väldigt lätt för mig att svara på. Jag har ett sommarställe på Öland. Så okay. Att när tillfället ges, inte bara på sommaren. Mm. Det är inte bara ett sommarställe, det är ett fritidshus ska jag säga. Då åker okay. Jag till Öland. Jag kopplar av lite. Ja, absolut. Jag ska vara en sväng med familjen. Vi ska åka till Danmark och gå på Legoland. Så. Cool. Du har små barn antar jag? Jag har en kille som är fyller 6 år här om en månad. Sen har jag stora barn också. Okej. Okay. Ja. Inga mer detaljer, tack. Men tack så mycket för att du gästade oss här idag. Tack och så du mycket. Är förstås välkommen tillbaka. Ja, det var trevligt att vara här. Mm, tack Ola.